Mm. Här har vi alltså ett foto då som jag har hittat. Jag är långt, långt ifrån att vara expert på allt det här. Och det här är då kvinnor som har gått på The Academy of Fine Art i Stockholm. Eh, vad jag gjorde här då, det var att jag gjorde en sökning. Och får upp då kvinnorna i... Det här låter ju konstigt att hon har gått på den skolan. För det var 1890 som man fick gå där på något sätt. Va? Men det kanske det får vi forska i lite sen men, men då kommer de upp här med de bilder som finns Går man in och tittar på Sigrid så är ju alltså hon då en kvinna i Wikidata Men I Wikidata Så finns hon också oftast kopplad då till sitt, sin katalog På Ja nu fanns det bara en bild här borta. Va? Så här kan det ligga fler bilder på personen, vilket kan vara intressant. Det vi hoppas längre fram, det är ju att börja göra ansiktsigenkänning. Nu är väl de här bilderna inte så där jättebra på klassen. Och går man och tittar på eh, Svenska artikeln. Så står, finns det oftast här ute då. Nu kör jag lite engelska här då, men Wikimedia Commons står här ute. Och då kan man hoppa till den. Och ibland så har folk också lagt in här en länk så att man kan hoppa iväg till det där bildarkivet. Det som håller på att hända nu som är väldigt, väldigt spännande. Då har vi kvinnan som heter Sigrid. Och så om vi går bort till... Trodde jag. Vicky Commons. Så. Kanske. Så har vi då förut angett på bilderna vad personen heter. Men nu kan man alltså göra Files, depicting, alltså filer som har motiv. Henne. Men det var ingen som hade. Så då gör vi om det här och så går vi bort och tittar på henne på commons. Och så kan jag med ett Då kan jag alltså gå ut och markera upp att den här bilden. Och då har jag ett litet plugin här då. Så då säger jag, välj alla. Och nu står det nå no SDC och SDC betyder Structured Data. Så nu säger jag. Ange. Att den här personen har. Sigrid på sig. Så nu har vi sagt att den här bilden har den personens. För jag markerade den, det gick lite fort. Så kan man då gå ut och titta på den här bilden. Och då är det nya nu då att vi ser bilden. Men vi har även en till flik här som heter strukturerad data och där finns då Sigrid. Och det är inte texten Sigrid. Utan det är Objektets serie Q493957 och det är då det börjar bli intressant för då pekar vi explicit på henne. Och det jag funderar på att man skulle kunna göra i den här bilden jag har lagt upp. Det är ju alltså att man kan även gå in och markera så här. Så om vi går och tittar på bilden här. Så ligger bilden där. Då har vi en flik här och här skulle man då kunna fylla på med alla de här. Så om vi fyller på med Sigrid Då blir det alltså Sigrid som är Q-numret då alltså. Det unika Sigrid. Och sen så kan jag då om... Säga Add Structure Data, det är en liten specialitet jag har. Och så kan vi säga Lägg till här och så skulle vi kunna gå och markera. Eller bara markera så här och säga att det där är Sigrid. Och så säger man Use this region. Och så går vi och tittar på bilden. Och då ligger dels kan det bli ner, kör musen över så här. Sen så kan det bli även här nere att det står att Sigrid finns i relativ position. Alltså den går då och tittar 53% in, 34% ner. Och sen är det lilla rutan är 9% hög och 9% bred. Det kanske kan stämma. Ja, och då när jag har gjort det. Då kan jag säga. Sök efter filer som har henne avbildad. Så även om jag skriver Sigrid. Nu får vi se om det blir rätt här Blomberg. Så kommer det upp textsök här Men det kommer också... Depicked alltså. Då söker man det unika namnet. Så det är den här Sigrid. Och det är det som vore lite kul. Att göra. Att nu kan man alltså börja jobba med saker och ting på ett helt annat sätt. Får se om det går att visa här men jag... Här... Nu ska vi se om jag får ihop det här. Då. Settings kanske jag pratar med en tjej som håller på och forskar i... Här. I, i, i Tyskland. Och så sa till henne hämta ut alla kvinnliga svenska skulptörer Och det gjorde hon. Och då har hon gått och tittat på hur vi i data beskriver personerna. Så att Då har man de här äh, olika grejerna som är det här. Hälften av dem har Date of birth, 570. Alla har då det som är 569. Det här är väldigt nördigt. Eh, så. Det där är väl född, har alla och så vidare. Va? Och då skulle man ju kunna börja modulera och säga när gick de på skolan. Så om vi tittar på Sigrid Sigrid Har vi nu sagt i bilden att det är hon Och sen kan man då gå ner och titta på Vad hon har för egenskaper. Och nu har jag inte tittat så mycket mer på henne då. Men vi har sysselsättning och det bekräftas då via hennes dödsbok. Det kan man ju fråga ja, men det borde väl vara en ska ju va. Så här är det när hon dör. Då heter hon skulptris. Bodde i kvarteret Gäddaren. Född 1863. Sköter torve i hennes husförs, Står det på 1008. Myokardi, är inte det? Det borde jag veta. det Är inte det hjärtproblem? Hon dör på lasarettet. I vilken stad? I Karlstad då? Eldbegängelse Det här brukar vara lite anteckningar då, men så, så då lägger man ju in de grejerna och hon är ju då även skriven i svensk biografisk lexikon som vi har lagt på. Och där kanske vi kan se, och där säger de att hon dör i Karlstad domkyrkoförsamling och, och det stämmer väl ofta är ju svensk biografisk rätt, men de har lite problem med vissa saker och ting. Här kan man ju då hitta när hon går troligen vid skolan. Tyvärr så lägger de in allting i text så det blir ju lite svårt att tolka. Tekniska skolan. 88. Vid Konstakademin, 31 augusti till 98. Då så måste man tolka det. Då. Så då går vi ner till det som heter utbildning. Så hon har smeknamn, blomman, utbildning vid konst, Konstakademin här. 88 start. Och då har vi som källa Svensk kvinnobiografiskt lexikon. Men vi borde väl kunna säga att 88, är det Tekniska skolan då? Eh. Svensk biografisk lexikon. Här har vi hennes. nu har jag en liten grej som jag kan kopiera. Och då så kommer Utbildad vid. där. Boff. Och sen ska hon gå 89-98. Då är det bekräftat också Svensk biografisk lexikon. Men då lägger vi till 89-98. Sen borde man väl ha en bättre källa kanske. Men det kommer väl med åren. Så då kan vi, och här skulle man ju då kunna säga när man söker ut bilder på personer. Om den här bilden var tagen 1900, 1890 och det var den skolan, tror jag det var. Då borde man ju kunna se vilka som gick då på skolan. Det är då det börjar bli intressant. När jag höll på med hon som gör det här, Marie Destandeux, så pratade vi om, här ute hade vi då alla kvinnor. Och här hade vi om de är födda, döda och så vidare och här har vi de Det är väldigt, väldigt bökigt, anmälningensvinsigt säger jag. Men eftersom vi då börjar hålla reda på vilka kvinnor som finns i en bild. Så, och vilken skola de går på. För Tittar man på den här bilden så har jag lagt på då att skolan hon går på är den här, Kungliga Akademin för de fria konsterna och det är samma som Q167920. Ja, här är gubbarna. Så det är frågan, om jag förstod det rätt så 1880-1890 18, så delar man upp det i en kvinna och en gubbdel. Så det är frågan om det man i Wikidata ska göra är att vara mer precis och säga att det finns två objekt. Jag har inte orkat tagit tag i det och jag kanske inte ska ta tag i det för jag är inte kompetent nog då. Och här lägger man ju på liksom koordinater var saker och ting finns och så vidare. Va? Men Det man skulle kunna göra då det är ju att bygga sin egen lilla skola och säga när den fanns och inte. Och sen på bilden säga att det här är en bild från 1890. Om det nu var det va? Jag tror någon hade skrivit det här. Sen kan man ju fråga sig om det är sant också. Carl Kurman. Och då tänkte jag att drar man in den här bilden... Jag sa det till henne som ett förslag. Jag tror hon har lagt upp det i Issus här. Image från Wikidata här. Så slår hon till en kommentar. Drag it up in från Wikidata to retrieve a collection. Det jag pratade om det var ju mer att man skulle då kanske filtrera den här collection och säga att Eh, vilka av dessa kvinnor kan ha gått där? Det här... Som jag sa här, den första här var ju lite för tidigt tyckte jag. Ja, nej men det finns massa spännande grejer och min tanke med gruppen om vi ska hoppa tillbaka till den om någon orkar lyssna så här långt. Det är ju att man måste börja prata ihop sig. Eh, för det jag ser det är väl att det är... Det finns oftast i de lokala museerna så finns det bra ordning på vilken person det är. Sen har man inte knutit personen till eh, samma auktoritet vilket gör att det blir svårt för ett verktyg som Wikipedia att hitta alla dessa kvinnor. Eh, ska vi se om vi har någon... Du, du, du. Kanske här kan vi se. Så att Här går vi ut och söker nu. Och då får jag de här 13 kvinnorna. Och då finns Agnes här och tittar vi på Agnes då så har vi då lagt till de flesta nu då, Så att de finns i Wikidata med en koppling till den auktoritet som har lagts upp. Och det är den auktoriteten. Vi tar Matton istället förresten. Ida Matton har ju mycket i Gävle. Så Ida här har då en, en, vad hon har och sin gravplats i Gävle, var det ligger. Va? Och hon har då, har jag lagt in en ny grej att testa. som man samla källorna här. Så vi har en i Svensk biografisk lexikon. Vi har A picture, Portrait Sculpture by. Eh, vi har signaturer som är väldigt trevligt. Det där har vi även gjort så att vi har skapat egna egenskaper nere i Wikidata så vi får ännu bättre kontroll. Sen har vi kopplat oss i folkräkning 1880 så fanns hon här. Och min tanke är att bygger man ihop det här så blir det för nästa som kommer så finns ju det här. Va? Det är ju ett jobb att hitta källor. Och här har vi även, inte födelseboken verkar jag ha, men dödsboken. Dör hon i Gävle. Där, Ida Elisabeth, bildhuggare rinna Och det kan man ju också då säga att det är ett belägg för att hon var skulptris. Född 63-4 och hon dog i... Hemmor... Serebia. Det gjorde hon säkert. Och vi har väl även hennes var hon dog. Eller, bygg, ja, strunt samma. Eh, och hon har då verk hos Nationalmuseum och det är ju lätt för de har en egen egenskap att hitta. Och då finns två saker enligt det här arkivet. Då. Och här skulle jag ju vilja ha samma sak i Nationalmuseet. Att Robert Schugg här skulle då markeras, inte i text utan som den person han var. Nu vet inte jag hur betydande denna man var. Vi kan vi se om han finns i Wikidata. Det som är felet, nu blir det väldigt långt här. Felet i Wikidata det är ju att bara kändisar får vara med. Och det verkar ju som att bara hans medalj får vara med. Ja, här, och det här är ju det som är lite kul då att då finns säkert den här medaljen i, hos Tekniska museet. I, i form och i gjutning och så vidare. Så att en sak finns i flera museer och det är då man vill knyta ihop saker och ting. Och det som vi har då är ju då att vi har hennes... Nu är vi tillbaka till henne och går vi ner och tittar på kulturnav här nere Så har vi alltså hennes auktoritet. Där. Och det är det numret. Och då betyder det att tar vi det numret Om jag har förstått det här rätt. Och så går vi titta på vad som finns länkat. Puff. Nej, nu får vi gå till så har alla länkat till rätt? Jag har sagt att det här är, min Ida här, är samma som det andra museets Ida här, och samma som den auktoriteten. Så när man trycker här då, så söker man ut hennes post. Och då finns alla de bilder från alla museer som har gjort det här. På det här stället. Så det är denna dialog som jag hoppas den här Facebookgruppen kan bli. Men jag har fått väldigt bra feedback från lokala museer eh, och jag skulle vilja prata, att man pratar tvärs alla. Och då blir det ju jättespännande. Va? Eh, men det här är en långsiktig process då. Så det är så vi måste få ihop Sveriges kulturarv. Det jag har gjort i en annan jätteaktivitet, det är att jag har... jag vet inte om Ida är tillräckligt... Känd för det, men det var hon inte. Men vi har, Siri Derkert har jag. Så vad jag har gjort då det är att... Siri Derkert, och här har jag börjat lägga in saker och ting. Så jag har lagt in mer eh, källor. Så här är det från svensk... Att hon är född så finns det från Sveriges dödbok, födelsebok och svenskt biografiskt lexikon. Eh, viktiga personer har jag börjat lägga in. Och det kommer då ifrån Svensk kvinnobiografisk lexikon. Att de säger att Elisabeth Bergstrand sen är en vän. Och så vidare. Och när man gör alla de här grejerna så blir ju då en stor, stor graf. Och att står man på Elisabeth så kan man ju då lätt söka ut att hon har Siri Derkert som en vän. Va? Och det är det här det börjar bli intressant, att man knyter ihop. så Tittar man då på den här biten. Så blir det alltså en kunskapsgraf. Och istället för textsträngar, så är det alltså det objektet. Så här har vi att hon gick i Altins målarskola. Att... Finns beskriven av källa. Och det är det jag har lagt in. Men det skulle ju helst komma från auktoriteter. Och direkt ifrån museum. Viktiga personer ligger här och det har jag lagt in. Men jag använder Svensk kvinnobiografisk lexikon som källa. Och där står Elisabeth, det står Anna Petrus och så vidare. och så vidare. Va? Sen är det väl allting en värdering. Och att hon är eh, arbetsgivare Birgitta skolan Och så vidare. Va? Och där finns det, ju, det börjar ju finnas väldigt mycket källor. Så det som jag hittade som... jag som min av lekmannamässiga tycker det är, är fantastiskt. Det är ju Sveriges Radio. De har ju massa intervjuer med henne. Va? Eh, tyvärr har vi inte knutit in Sveriges Radio så sådär jättehårt. Men jag gjorde då beskriven av källa. Och sen så finns det då Sveriges Radio här nere. Så då kommer man till intervjuer med henne. Va? Där pratar de själv om detta med Birgitta skolan. Det är ju fantastiskt vad vi har möjligheter nu. Men vi har, det vi har gjort det är att vi kopplar in Öppet arkiv. Så där har jag gjort, precis som med Nationalmuseet, så har jag börjat lägga in eh, deras kopplingar. Och där finns det då eh, lite filmer där hon är med. Siri Derkert, Selma Elin Wägner och så vidare. Va? Och där skulle man ju då vilja bygga på det här ännu mer. Så att man säger vilken sekvens i filmen är personen med i? Och så vidare. Och så vidare. Jag har inte pratat något längre med, med de här Sveriges SVT. För de skulle kunna göra ett mycket, mycket bättre jobb. då. E och Nu kör de textsträngar, vilket jag tycker är lite tråkigt. Då, men jag tror de är på väg åt det här hållet. E och så vidare. och så vidare. Och... Mm. Ja, men så det finns enorma möjligheter. Och, eh, tittar vi på Svensk kvinnobiografiskt lexikon så är de på gång. Man kan, om man är jätteduktig kan man klicka där. Och då kommer man ner till själva databasen. Nu var det så länge sedan så jag kommer knappt ihåg själv hur det man gör. Så det här, då är vi i... Ja, det kanske var här någonstans. Där ja, tror jag det var. så knäppt var det. Så då kan man se hur de har gjort det. Och de har tyvärr också väldigt väldigt mycket textsträngar. Så de säger då att... Eh, Plats Stockholm. De har lagt på en koordinat i alla fall. Men det borde också vara lite mer riktigt. Altins målarskola är en textsträng, vilket inte är bra. då. Men de har en koordinat för det i alla fall. Men det kanske är Stockholmskoordinaten, man vet inte. Ja, det verkar det vara. Så det är samma. Som Vittlodska Samskolan och Stockholm skulle ligga på samma plats är ju inte riktigt troligt. va. Och så vidare. Så de jobbar med en databas, vilket är jättebra. Men de jobbar inte så proffsigt så att de har unika namn. Det här, det går att ändra. Så går vi och tittar på Wikidata-världen. Varför Wikidatavärlden har blivit så här bra det är att vi har ju en bra artikel här på franska, vilket är fantastiskt. Och så finns det då alla de här språken här nere. Det man hade då som problem när man började med det här 2012 det var att hur ska vi veta vad den här artikeln heter på de andra språken? Och då är det ju inte lätt att veta att en Kina-artikel, det här är samma. Så då var det så naturligt, så då gjorde man det här laget här nere som heter Wikidata. Och här skulle man ju då vilja se att Akademi de la Grand Chamir är samma som, och så det unika namn som, Svensk kvinnobiografiskt lexikon har. För då skulle vi kunna söka ut det. De har gjort lite så, jag skulle kunna göra för jag har ett, en egenskap. Så går vi och tittar på dem. Så finns det ibland längst ner här nu. Att de har organisationer, här kan vi se. Verksamhet, utbildningar, här har de lite. Så då skulle man, den här, skulle man ju då koppla. Så då har de kopplat ihop Siri och Santesson i samma låda. Då, då lägger de den här. Så det kanske är att vi skulle kunna göra det. Det vore ju faktiskt lite kul. Nu var det väldigt långt det här, men så Då går vi och tittar på Siri Derkert. Och Tittar vi på Siri Derkert på engelska så kan man gå ut alltid här och få den Wikidata-artikeln. Så det, det som är, har blivit nu då, det är att sådana här som kommer upp här, de kan alltså hämtas ifrån Wikidata. Så de här koordinaterna här är troligen ifrån Wikidata nere. Så då betyder det att ändrar man på ett ställe, vilket känns livsfarligt, men så funkar ju en wiki som är öppen. Och då ändras det här uppe. va. Så hon har ju då engelska namnet för skolan, då. eller det namn de har valt. Då. Och här är det ju liksom inte bara textsträngar utan då är det ju det som kommer upp. Och det, det roliga och intressanta här är ju att kanske den bästa artikeln finns, skrivs ju med stor sannolikhet inte på svenska utan det kanske är på engelska som är gigantiskt stora. Alltså den här eh, eh, engelska Wikipedia. De har alltså det är topp 10 i världen. De har alltså 9,9 miljarder sidvisningar förra månaden. I januari. Och det jag gjorde då, det var att jag försökte koppla in Europeana. Så att de skulle kunna se. Så går vi och tittar på Siri Derkert. Det var det jag skulle komma ner till. Så finns Siri Derkert här nere. Och då har vi kopplat in, eller jag gjorde det då, här, att jag kopplade in att hon Siri Derker, hon är samma som den person som finns i Europeana. Här, som är Agent Base 47540. Så vad de har gjort nu, Europeana, vilket är jättebra, det är att de börjar också förstå att vi kan inte ha namnsträngar. För, vad heter hon på grekiska och så vidare. och så vidare va? Utan man måste börja lägga dem i unika platser. Så hon heter 475 470. Så då har jag gått igenom 160 000 av deras poster där de faktiskt har gjort rätt. Där de har sagt att Siri Derkert är samma som den här. Som är samma som eh, wiki-data. Och, och nördar vi ner väldigt långt nu ner så kan man alltså, nu hämtar vi den här sidan igen, och så går vi och tittar på den. Så kan man alltså i sidan, om man är nördig, kunna gå ut och titta på att hon är den här 4750. Det var det, var det jag gjorde med ett program. Så jag gick igenom alla deras personer. Då. Det som är tragiskt då, det är ju att de har inte alls kommit lika långt som Wikipedia-världen. här har de då lyckats få upp Carl Larsson, vilket är jättebra. Och har vi tur så har de lagt Carl Larsson här ute, men det har de inte nu då. Vi går till Wikidata, Kalasen istället. Så Då är vi på Wikipedia och så går man ner här och tittar till höger så hittar vi då Wikidata. Och då har, I Wikidata finns då Europiana. Äh, vad heter han hos Europeana? Han heter 60886. Då ska det vara den unika Kalasen. Det är då det blir intressant för då vet vi att det här är samma kalas. Tyvärr då så gör... Och det verkar enbart vara... Ja, det är fel vägen upp. Det är att... Det där är vi överens med karlsson, Men Det här ser ju vem som helst att det är, har ingenting med karlsson att göra. Så det är där det går fel. Och i min värld då så ligger felet antingen i de som aggregerar upp till Europeana, eller så ligger det enbart i Europeana. Och då är det ju att när Digitalt Museum skickar upp den här så skickar man inte upp den här bilden och säger att det här är samma som den fotograf Karl Larsson Utan då skickar man upp det och det blir en textsträng. Man skulle ju ha en auktoritet för den här fotografen va. Och då blir det en textsträng uppe i Europeana. och sen sitter någon tekniker där och textmatchar alla Carl med varann. Då har man, dels är det väl problemet att man sitter utanför Sverige och förstår inte att Carl är ett väldigt vanligt namn. Och så nästa grej är väl att man har noll känsla att göra det här. Att Det här är en fotografering från 1949. Och det är liksom inte okej okay i världen. Då är man ju dålig tekniker också, när man tror att någonting som är fotograferat 1949 matchas med någon som var död 1919. Och Det är väl liksom det som är så tråkigt. Va? Så Carl är helt sönderbombat. Eh, det jag hade hoppats på, och det verkar de nu kanske börja... För de gjorde då. Det började väl här i Europeana för 10 år sedan någonting och sen kom man på det här med att man skulle ha de här unika idéerna erna Det är ju jättebra. Jag kopplat ihop dem med Wikidata. Eh, när vi har kopplat ihop dem så här, då ligger ju allting i Wikidata. Så går vi bort och tittar till exempel på spanska. Tror jag att jag klarar av det? Spanial här. Så är det jättestor sajt då. Och här står på spanska om den. Och vi som har gjort då det är att här nere på slutet av artikeln Så har man någonting som heter auktoritetsdata och vad det är är lite sådär Det kommer väl från biblioteksvärlden att du får ett Librisnummer som är unikt för och så Larsson och så vidare och så vidare. Sen väljer då varje sån här språk-wikipedia vad de ska visa i den och då fick jag då Ja, tre, fyra, fem stycken av de här att, att koppla sig. Så att här finns då, på Carl så finns det en länk nere till det hela. Och det betyder ju då att, att vi skulle kunna trycka ut alla de här bilderna man har i sitt lokala arkiv på museet, lägger man upp till Digitalt Museum, som sen skickar det vidare upp till eh, Europeana, och det kommer i rätt Bunker där och sen blir det sett då ifrån alla Wikispråken då. Och jag gjorde då... Ska vi se här om jag kan hitta hitta... Så då har vi... <hör> gjorde jag det på... Svenska gjorde jag en mall, så där har vi 1200 som är länkade. På BG, som är Bulgarien. Där lägger vi den här auktoritetsmallen, så då har de 4000 personer som blir direktkopplade. De har inte använt mallen så mycket, men den här personen här har den mallen. Och den personen är då länkad... Här krävs det att vara smart tror jag. Där. Så den personen är 14620. Och det är ju frågan. Och här har de då fyllt på, så vissa länder är duktigare än andra. Men här kan man ju se problemet igen med européerna, att de har länkar som inte funkar. Det här verkar vara en sång. Jag har ingen kompetens att säga att det här är rätt person. Då. Men det blir ju väldigt, väldigt snyggt. Det blir väldigt, väldigt skalbart. Och det som är så snyggt här, det är ju att... Här kan man ju också se igen en gång att det där är ju inte helt trivialt att förstå att det är samma som hans Einsler. Och vad de gjorde då på Europeana det var att de tog alla namnen och alla id ifrån Wikidata och sen tog de väl också bilder. Då, så att de kommer ut till den här personen, den bilden de tog. Den har en kategori. Och då är det den kategorin. Och här kan vi då se att det som vi gör nere i vår värld nu då eller i denna öppna värld som alla kan vara med i. Det är att man kan då börja lägga på även för de här. Att jag säger att det där är rätt gubbe, det där är rätt gubbe. Det litar vi på att det är rätt gubbe. Och det här är ju det som är felet, att det är sådana som jag som gör sådana här grejer. Som man inte kan lita på kanske. Och sen så säger jag bara sett Så går den ut och markerar att det här bilden nu har strukturerad data som är Hans Eisler, som är den här personen. Och i vår värld heter han 78704. Och sen kan man då ha den, alla de här egenskaperna här nere. Så han finns till och med i Svensk filmdatabas, det var intressant. Så det börjar ju finnas då en infrastruktur som är jättejättespännande. Och för att hoppa tillbaka till bilden då. Så, och här har vi då som Kan hoppa tillbaka. Kan man då börja jobba med att säga att det här är samma som den skolan som är samma som svensk kvinnobiografiskt lexikon. Så är det ju spännande. Eh, så det, det jag gjorde, vilket kanske är bara en början, men där skulle jag vilja prata mer med svensk kvinnobiografiskt lexikon. Det är ju att eh, jag tog deras tusen, och sen var vi några som satte sig och gjorde det här rätt. Där har vi det. Eh, kopplade ihop det. Och då gör man det antingen så att... Och det är det som är jobbet, då, att säga att det här ser Siri samma som den. Och då har vi verktyg för det. Dels finns det ett som heter... Eh, Open Refine Och sen så finns det en kille som har, är jätteduktig, så han har gjort en katalogstruktur där man laddar in de här 1008. Det här är ju så litet dataset, va? så det är ju så lätt. Och då har kan vi se här då att, att Ambrosiani har gjort 340 av dem och så vidare. Va? Så det har ju gått fort. Och jag tror vi gjorde, ja, Vi gjorde allting under mars 2018. Och sen har det ju varit statiskt, nu kommer det väl en ny batch. Så att säga. Men det finns i Wikivärlden har en kille som heter Magnus Manske, han har alltså gjort så att vi har nu 2000 sådana här kataloger. Och då dyker ju upp nya hela tiden. Så här är historia, det är ciencia, na och så vidare. Va? Och det intressanta är ju då helst om man har då en Wikidata-egenskap. Hoppar vi tillbaka till Swedish Woman här så har vi ju då en wikidata egenskap som heter P4963 och då fyller vi på den. Och här borde man, inse att nu, inte bara ha personer, utan man borde ju ha även skolan och så vidare. Så att när kvinnobiografiskt lexikon säger att den här personen har gått i den skolan, så ska det vara kopplat till vårat. Jag har gjort så för Alvin, den här -databasen. så. Eh, vi kan ju titta på... Ett... Och då blir det ju väldigt, väldigt spännande. va. Och då finns det ju till det här finns det ju då ett frågespråk som är... Eh, lite bökigt, men, men görbart. <hör> nu ska vi se här. Där har vi. Så Alvin har vi kopplat kanske 2000 personer. Får se om den orkar visa det här på en karta. Och då när vi har det här som Q-nummer, då betyder det att, att eh, vi kan ju lägga på de här egenskaperna, var man är född och död. Och vet man var någon är född så kan man ju då göra kartor. Så nu ska den, hämtar den väl 2000 personer här, och tittar var man är född, död och begravd och så vidare. Så det är ju lite spännande, eller mycket spännande. Och det är så här jag tror man måste börja knyta ihop det hela. Och, och Wikidata är då ett fantastiskt möjlighet att göra det. Så vi har nu knutit ihop upp till 7000. Det här är alltså Uppsala universitets, var folk lever och dör. Så går vi ner och tittar här. Vem började utanför Jönköping? Jo, det var nog herr Tingstadius. Och går vi och tittar på det så är han kopplad till den här. och Här ligger han ju som textsträng. De har ju ingen riktigt tydlig koppling här. Utan det är något som vi har gjort och hoppas att det är rätt. Och sen har de då lagt upp sina saker kopplat till det här. Så det de gör som är jätterätt det är att de lägger den här personen... De har en egenskap, att han är depicted. Och Sen säger man att den här personen är depicted. Inte en textsträng, utan de är depicted det här. Och det vi gör det är att vi i vår värld är ju att vi säger att Johan Adam Tingstadius, han är... Om vi tittar här nere då så finns han som Uppsala universitet 29438. Det är då det blir spännande va. Och då kan vi se att han verkar ju också ha tagit sig in i Svenska akademin. Och finns här. Så det är samma person. och har, har vid tur, så finns ju han med även i Litteraturbanken. Och det vi har gjort med Litteraturbanken, där har vi fått alltså tekniker som är duktiga och peka. Inte för honom dock, det var ju tråkigt. Men de pekar, använder vårt data och pekar till dels Wikipedia men även till Svensk biografiskt lexikon. Så man börjar knyta ihop det. Om vi går upp och tittar i hans artikel. Och det vi gör i vår lilla värld då. då det är ju att vi kan lägga till här. Så att vi slipper... Vi ser, om vi gör så. Då lägger jag på en mall som säger gå ner till Wikidata och hämta kopplingen till Litteraturbanken. Och då kommer man till den sidan, och då ligger de här som inskannade böckerna, Så det är ju jätte, va? Det går att göra. Så Nu lägger jag till malllitteraturbanken på den, som verkar inte ha funnits. Och då betyder det att i texten här så finns inga koder, utan det ligger allt nere i Wikidata. Så skulle litteraturbanken då börja göra om sitt, vilket gud förbjuder, så behöver vi bara ändra på ett ställe. Det är det som är snygga. Så går vi in och tittar till exempel på hur vi håller reda på Litteraturbanken. Nu kör jag engelska här. Så ligger de i en hemlig kategori. Så alla de här personerna här, som är 500 stycken, har då en koppling. Tittar vi på Hjalmar Branting, så ska han, här, tror jag, här nere ha Se vidare Litteraturbanken. Och tittar vi i Litteraturbanken så var det inte så jag hade hoppats att han skulle bli kopplad till Fredrika Bremer. Då. Så går man då längst ner här så har vi också det här auktoritetsdata här. Och där ligger SBL och SKBL och så lite andra. Vilka som hamnar här är tyvärr lite hokus pokus. Jag hade hoppats att man skulle hitta på något bättre. Här har de gjort som vi vill att de gör. Att de skriver sitt, det är kompetenta människor som skriver. Och sen länkar man svensk kvinnobiografiskt lexikon, lexikon och så har de tagit med oss också. Och Det här är hämtat ifrån Wikidata en gång. Att man går och hämtar. Då. men Här skulle man ju vilja se att sånt här som pseudonymer och sånt även finns borta i, i wiki-världen. Och att det ska inte sitta och göras för hand. Utan det bör ju göras maskinellt då. Jag ska se om hon har det. Det hade inte hon. Så då kan man då, I wikivärlden kan man dels göra så att man lägger in det här, känd som Bremer, det var väl kanske en dålig variant. Men man skulle kunna lägga på de här. Fast ännu bättre tror jag att man lägger i ett speciellt egenskap. Ja, Nu har vi spårat ur helt. Men... Och det här kan ju alla, på gott och ont, göra. Jag tror att det är jättebra att Wikidata finns. Men att museer och sånt skapar sitt eget Wikidata, vilket går att göra nu då. Eh, var är punkt där, tror jag. Så, så då har vi lagt in det här som en ja, och Då kan vi ju se vad hon finns i norsk lexikon och så, vidare och så vidare. Hon finns också med i Alvin. Och där finns det 57 egenskaper av henne. Och här skulle man ju tera, det här säger de att de är född, hon är född i Årsta och hon är född i Torla pikki Då gör jag det som jag funderar på man skulle göra. Då, det är att man går och tittar på Svensk kvinnobiografisk lexikon och kopplar ihop dem. Här säger man att hon också är född i Pickis. Och det har vi hämtat ifrån Svensk kvinno Pickis socken. Nu är jag inte duktig Oops. på det här. Men då har vi alltså att... det blir det väldigt, väldigt Så att vi har att alltså, Uppsala har sagt då, nu har de bara lagt en person och det är hon i den. Va? Men det vi gör här nu då, det är att jag går till Pickys socken. Och det här är också något jag kunde prata om i flera timmar. Eh, och säger då att Alvin... Det har jag redan gjort, 2010. Har Alvin place, alltså Alvins plats. Så Alvin person och Alvin plats. Men man skulle också vilja ha att Alvin börjar tänka i de olika skolorna och så vidare och så vidare. Att man måste ha en mycket mer nyanserad eh, uppmärkning. Så att man skulle kunna då stå på den här bilden som vi börjar i och säga vad finns i Alvin om den här skolan? Och den här skolan är Alvin skol 4458 eller någonting. Va? Eh, går vi tillbaka och tittar på den här. Så när vi, eftersom vi nu har börjat Markera ut Alvin Platser också. Så, så kan vi alltså göra en karta på bara det. Så det förra var en karta där Alvins alla personer föddes och död fanns. Det var den här. Jag ska se. Jag tror om jag hade gjort min fråga lite mer specifik så har vi även döds... Men det hade vi inte gjort, det var här. Nej. Så nu kör vi den här frågan igen och då kommer den här. Och det här är då platser. Så här uppe har vi, på Vitön, så heter Alvins plats 5278. Och där borde vi ha en dödsgubbe då. Herr Salomon. Och då är det här hans grejer. Och han, han föddes i Gränna som är 914. Han dör på Vitön som är 5278. Det här är jättesnyggt men det skulle ju vara mycket, mycket mer då. Och sen vad man borde göra det är att man gör då som eh, Litteraturbanken gör. Att, finns André här, nu jag vet inte jag om han och skrivit så mycket, så skulle man ju kunna börja länka till andra saker. Så går vi bort och tittar på svenska André. Så Längst ner här så kan vi nog se att han finns ju i SPL Så då borde ju liksom Uppsala kunna gå och hämta från Wikidata och säga att han är samma som 5825. Och går vi till Riksarkivet så borde ju de säga att det här är samma som Hela. Och vi har ju även koll på Libris då, som jag lite, har lite blandade känslor till. Va? Det är ett dåligt användargränssnitt tyvärr. Men de har 51 böcker knutna till honom. Men jag skulle kunna göra mycket, mycket mer. va Så det är fantastiskt spännande. Men det gäller att man börjar prata med varandra. Och därför gjorde jag den här Facebookgruppen. Och nu slutar jag. För att Det är ett oändligt ämne att prata om. Men det är inte lätt. Och det är, men det finns ju fantastiska möjligheter och jag börjar mer och mer tro på att, att eh, öppna saker som Wikidata är bra för det här. Sen blir det ju saker som man inte kan lita på. Va? Ta mig sådana här grejer som Gränna församling. Ganska naturligt för oss svenskar att tycka att det är bra. För då har vi ju Gränna här. De säger Gränna församling och de gör oftast rätt. Och sen har vi även kyrkböckerna elektroniskt nu då, så då kan vi ju se... Vad han... Där har vi honom. August födden och då, då kan man ju direkt se att han står faktiskt... Han står i Gränna kyrkoarkiv. Ja. ja, ja, de har både landsförsamling och stadsförsamling. Men de har samma arkiv. Tror jag det var. Ja. Och då när man tittar på det här med orter, då börjar jag inse, jag vet inte om det är viktigt eller inte. Det här är ju lite att känna sig fram. Behöver vi hålla reda på församlingar, behöver vi hålla reda på eller inte, eller koordinater. Vi har kopplat ihop oss med Visby. Och där har de bara sagt punkter. Vi har kopplat ihop oss med Tora med Riksarkivet. De säger också bara punkter. Och Det kanske är en bra början. Det kanske inte är så jättenoga vet att man fanns i den församlingen. När det gäller född och död så är det ju ganska intressant eftersom beviset för att man är född är ju ofta att det är en kyrkbok. Och den är ju skriven av kyrkan för en viss församling. Så då är ju det viktigt. Ja, Men det är mycket att tänka på. Det här var en lång grej. men det vore jättekul om man kunde börja jobba systematiskt med att identifiera personer i bilder och så vidare. Det var väl min lilla kontext.